Det är för rätt tidigt. Inget som har drog att säga. Samma som Fransson. Samma. Thank you.
ska du vara beredd. Blå. Eller här är den. Jag vet inte. Det låter inte bra. Det kan vara Saaben. Ska vara en Volvo. Nej, det är inte fan. Vi hör vid. Väl. Varför startade du redan? Jag vet inte. 30 sekunder och Daniel. Två bilar samtidigt.